32, den färgade delen av figuren har formen av ett parallellt trapez. Bestäm x och y. Okay. Jag har förberett lite här. Den här 12 är hela den. Den här 12 här som jag ritar med är hela här. Så jag skriver 12 där. Och den här x är för den mellersta. Så jag skriver x också här. Och här vet vi inte. Jag ska inte skriva någonting där. Men 7,2 är det. Och sen den här är 10,8. Och här är det 14,4. Okej. Så för att räkna x så kanske jag kan använda transversalsatsen. Så ska jag räkna x nu då. Transversalsatsen säger så här. Nej, likformighet ska jag använda. Den säger så här. X dividerat med 12 är lika med 10,8 dividerat med 14,4. Då placerar jag båda led med 12. Med 12. Så den här blir 1. Så är x är lika med. Så 10,8 placerar med 12. Dividerat med 14,4. Så fick jag x som är 9. Om det är centimeter så är det centimeter. Så den här är 9 centimeter. Okej. Men den där x:et, det måste vara, om jag kallar den här delen då, behöver jag, den här är y. Ja. Antingen jag läser den här delen, så att jag kan använda till y. Eller jag läser den här och den här delen också. Så det går bra också. Ungefär. Den färgade delen av figuren har formen av ett parallelltrapez. Beräkna arean av parallelltrapez. Så jag måste beräkna ändå den här delen. Den här delen. Jag måste beräkna. Därför jag måste beräkna. I. Sen för jag höjden. Ska vi räkna den här också. Så om jag kallar den för A. Är för B. Och det får vi. Okej. Ska vi räkna först A då. A. Dividerat med 12. Är lika med. 7,2. Dividerat med 14,4. Multiplicerar vi båda led med 12. Med 12. Så får vi. A är lika med. Vad stor det blev. A är lika med. 7,2 multiplicerar med 12. Dividerar med 14,4. Så fick jag 6. 6 centimeter. Så det är 6 centimeter. Okej? Okay. När jag kan redan bedar kan jag räkna med Pythagoras sats, därför är det rätt vinkling. Så har jag b upphöjt till 2 plus 6 upphöjt till 2 är lika med 7,2 upphöjt till 2. Subtraherar vi med 6 upphöjt till 2. Subtraherar vi med 6 upphöjt till 2. Så har jag b upphöjt till 2. Är lika med 7,2 upphöjt till 2. Minus 6 upphöjt till 2. Tar vi roten ur till båda. Så den här bara b. Är lika med. Så har vi roten ur. Shift roten ur. Sen parentes skriver jag 7,2 upphöjt till 2. Minus 6 upphöjt till 2. Så fick jag ungefär 4,98. Eller kanske jag kan göra exakta då. Så har vi 7,2 upphöjt till 2 minus 36. 15,84. Jag använder exakta. Så, det är bättre. Okej? Okay. När jag är klar med den nu. Då kan jag använda.
räkna i nu, så är det i dividerat med b är lika med likformighet igen. Jag kan använda i 10,8 dividerat med 10,8 dividerat med 7,2, förlåt. 7,2. 7,2. Så är jag, om jag multiplicerar båda led med b, så har jag i är lika med 10,8 dividerat med 7,2. Så har jag 1,5. 1,5 multiplicerar b är roten ur 15,84. Har jag i, jag har b. För att räkna den här arean här nu då, basen. Arean nu då, basen. I plus b. Här är det i, det här är b. Multiplicera med höjden, dividera med 2. Så i är 1,5. Roten ur 1,5, roten ur 15,84. 84 där. Adderar med b. Roten ur 15,84. Multiplicerar med höjden. Höjden den här. Om den här är 6. Den här är 6. Och den här hela den där är 9. Den här måste vara 3. 3. Dividerat med 2. Så kan jag kanske visa min. Så vi tittar. Parentes. 1,5 multiplicerar med roten ur 15,84 minus a plus, är det plus? Adderar med roten ur 15,84. Multiplicera med 3. Så får vi den. Dividerat med 2. Så får vi cirka 15. Cirka 15 kvadratmeter. Är area.